Då ska jag skriva talet z i polär form. Jag vet att radien, som är avståndet från origo till spetsen här, den är absolutbeloppet på z som är detsamma som 3 här. Och vinkeln v, den är ju 0 grader. 0 grader, sådär. Så z är lika med 3 parentes kos 0 grader plus i sin 0 grader. Så där.